Mamma, mamma. Ja, det Mamma, mamma. Mamma, mamma. Babe. Mamma, mamma. Mamma, mamma, mamma. Vad du kan. Ja. Fortsätt med det du. Ja. Och du kan Mamma, mamma. Och du kan dansa och klappa. Ja. Klappa, ja. Mamma, mamma. Babe. Mamma, mamma. God, ser så mycket. Och där är det. Kan du klappa händerna? Ja, men titta Khadija. Hon kan klappa. Hon förstår. Klappa händerna. Ja, men på en gång. Ja. Kan du... Säga mamma, mamma. Nu, men nu de. Titta hon är. Titta. Så ja. Titta. Nu. Åh, Gunnar. Åh, vad det är. Du var rolig där. Hej! Åh, vad duktig flicka. Mamma, mamma. Kan du klappa henne? Klapp! Klapp på mig nu.